Och vänder, kommer han fram där också. Viktig brytning, bra brytning från Aziz. Ja, och då kommer det fram till Amo. Han är ganska här kommer Ludvigsson. Han Ludvigsson kör i mitten. Khalili på bortre. Ja, och Amo får sällskap av Bonkino sent. Men istället det här läget då för Khalili mot Ludvigsson. Och det är 1-0 för Hammarby. Och det är Gustav Ludvigsson som gör målet. Upp igen, Toivonen. Det var ju faktiskt lite så förra säsongen att när Toivonen kom in, även om vi hyllar Anders Christiansens säsong, så när Toivonen kom in och man kunde addera Toivonen till Isak Kiese Thelin och Anders Christiansen, det var då det blev full snurr på man. Han är på den, men Christiansen kvitterar. Ostedt först, lyckogubbe i målet och sen orsakar han straff och Anders Christiansen, allsvenskans främste förra säsongen, kvitterar. Colak. Han går bra avslut och returen i mål. Colak skjuter och så returen i mål ifrån Sörenäck. Och han gör det! Han gör det! I den sista sparken, i den första halvleken. Abbe Khalili sätter 2-2 för Hammarby, som är i kapp. 4 mål i första halvlek i den allsvenska premiären. In igen då mot Rex. Och Rex kan... Oj! Så... Luxa kliver fram. Och han gör mål! Oj, oj, oj! Han gör mål! Jonas Knutsen är det avgörande!